på en sån här gran här. Då säger ju skogsbolagen, men det finns inget hägglav. Är det nog inte så där högt upp? Så det spelar ju som ingen roll, tycker de. Men då har ju moderjord varit så fiffig och finul. Om du tittar på den här tallen då. Det finns jättehögt upp hägglav. Men då är ju grenarna torr där uppe. Så när det på vårvinter kommer den där vårstormen och slänger ner, då brukar marken bli svart av hägglav. Givetvis så där högt normytter, men det är snötäcket kan ju vara varierande från år till år. Så då en kalv kan ju komma så åt till det här. Till den här viktiga hänglaven som är. Och den här hänglaven är ju lika viktig som markbete är för dem. När det har blivit kevje. Och kevje, det innebär ju att snön har blivit så pass hård. Det är inte skare, utan det är så pass hård att det bär ren när den går sakta. Och då får de att gå från träd till träd. Och suger på sånt här och kommer åt sånt här. Och den är ju livsviktig för oss, den här. Och det är ju sån här skog som vi är så vansinnigt rädda om. Det finns allt möjligt i den här skogen. Både tall och gran och björk som har all den här hänglaven. Men det finns inte kvar snart. Det finns bara på få ställen. Våra förfäder har brukat marken i generationer, i sekler. Och det märks inte att de har varit där. Det syns inte ens en gång. Så här ser det ut då när de kallas för skogsbruk. Och så här ser det då ut då. Större delen utav Jokkåkaskas betesmarker. Det finns ingenting kvar snart. Jag vet inte vart vi ska ta vägen. Om det nu ska komma en ren här till höstvintern och känna att det luktar mat här. Hur ska den komma igenom det här? Det finns inte en chans. Den kommer ha grävt ner genom 50-70 cm snö. Ja, då är det hur mycket kvistar och skrot. Det tar ju generationer efter generationer innan det kan beta en ren här igen. Jag kommer inte ens igenom fast det är bart och jag har två händer. Då kommer det ner till markvegetationen. Rent nästan omöjligt. Och för att komma ner då till laven. Ja, då får den vandra vidare. Prova på nästa backe och nästa backe. Till slut så orkar den inte mer. Och det är det här som kallas för skogsbruk. Vi har snart ingenting kvar i vår sameby. Utan hänglavskogar. Ett kalhygge, det blir jättefort hårt. Det blir kevje på den jättefort för att vindarna kommer åt här. Så snön blir väldigt hård här. Så att, vårvintern är ju helt obrukbar. För det första så tänker jag, den där låten som norrlåtar har gjort, deras behov har ingen gräns. Alltså det är det första jag känner. Att, blir de aldrig nöjd? Man känner sig så... Som maktlös, man har ingen makt mot den. Som Christian Rimpi sa där på ett möte. Skogsindustrin kräver skog. De kräver skog. Jag sa, kan ni inte säga där? Skogsindustrin kräver skog. Jag sa, de håller jämt på ploga vägar på våran sida. Där vars vi har renarna på södra sidan, Lilla Luleälv i Majmösområdet. Måste ni ploga varenda vinter? Måste ni vara dit och avverka? Skogsindustrin kräver skog. Jag skulle önska att varje människa fick prova att leva det här livet ett halvår. Då skulle livet se helt annorlunda ut för oss. Då skulle de ha mer förståelse för varför vi gör och varför vi säger det vi säger. Och varför vi gör det vi gör. Det är inte för att jävlas med skogsindustrin eller vindkraftparker eller vad som helst. Vad som vill komma, gruvnäring och sånt där. Det är så många som vill åt det här marken och alla ska bara ha en liten bit. Vi ska bara ta en liten bit. Vi ska bara göra det här, vi ska bara göra det där. Och ni säger alltid nej.
Ja, men om alla kommer att ta sin lilla bit, då blir det ingenting kvar. Var ska vi ta vägen? Var ska vi vara då? Och den här samiska kulturen med renar och, det, med renar och renskötsel, den är ju otroligt gammal. Men det väger ingenting